Ska jag berätta om mina eye strips? Nej. Nej. Jag såg det här. Och jag tror inte ens jag har hängande ögonlock. Och jag bara... Wow! Vilken skillnad! Du sa att du hade mer ögonlock. Ja, men precis. Man, om man har så här så det hänger lite över. Så här. Nu kan jag ju inte det. Men då sätter man dit de här. Så hänger ögonlocken mindre. Så får man lite större ögonlocklock. Du ska kunna ha. Du har inga ögonlock. Man ser inte dina ögonlock. Vilket vem ser? Folk. Varför ska de se mina ögonlock? För? Det är jättekonstigt. Varför ska folk se mina ögonlock? Man ser väldigt trött ut. Men jag har några synliga sådana ögonlock där man tar på ögonskugga. Och om man vill ha lite ögonskugga. Det är också jättekonstigt. Som att jag aldrig någonsin har ögonskugga. Då kan man liksom göra så här så att ögonlocken syns. Jag satt. Jag tror att jag satt och redigera. Och så dök det upp den här och bara, har du provat det här? I redigeringsprogrammet? Nej, säkert när jag tittar på min telefon. För att jag tycker det är så tråkigt att redigera. Så tar jag upp telefonen. Så kom det lite reklam och jag bara, ja. Klick, klick. Köpte. Då har de. Du inser ju själv hur dumt det är. Jättedumt. Jag bara, nu ska vi ut och jobba lite. Nu måste jag prova. Ja. Så att mina ögonlock syns. Jag är den optimala kunden till företag. Jag går på allting. Jag bara, säg så här. Köp det här så slipper du. Så slipper du ha ont i foten när du hoppar så här. Och då skulle jag säkert tänka så här. Oj, vad jobbigt det måste vara att få ont i foten när man hoppar så där. Köp, köp. Då skulle jag köpa det. Klick, klick. Vi är en familj om fyra. Det är jag, Amalia, Robin och våra två barn Sixten och Hedda. 2019 gjorde vi oss av med nästan allt vi ägde, så upp oss från våra 9-5 jobb och flyttade in i vår första van. Vi har sedan dess levt på vägarna eller mer stillastående perioder. Vi har levt och vi har upplevt och vi har också i takt med att barnen växt uppgraderat oss och byggt buss nummer 2 som blev färdig för inflytt sommaren 2021. Nu har vi landat på en magisk plats i skärgården där vi ska bygga en drömcamping. Vi ska ta det bästa från alla ställen som vi har upplevt och se till att det här blir det vi själva söker i en drömdestination. Välkomna tillbaka till en ny video. Jag ska säga det lite mindre programledaraktigt. Mm. Det är en personlig vlogg. Idag ska vi göra hur mycket som helst. Vi har tänkt att vi ska sätta upp massa lampor. Fixa i ordning den här platsen lite provisoriskt. Det kommer ju liksom att växa fram allt eftersom. Fram till den 29 april. Min födelsedag. För då öppnar vi hela det här stället. Hela campingen öppnar på min födelsedag. På min födelsedag den 29 april. Och goda nyheter. Idag, den 1 mars, öppnar bokningen. Alltså ni kan redan nu klicka er in här nere i beskrivningen, in på hemsidan och boka. Och jag älskar när man har så här tumvantar. Igår fick jag fullfingret i livet när jag åkte förbi. Vill du? jag bara jag trodde du ville visa dina nya vantar bara. Ja. Du bara, ja, jag såg dem. Nej, men nu gör jag en sån här. Och flotten går att boka och bo i redan i mars. Alltså från och med imorgon, från och med idag kan ni komma hit och bo i flotten. Vill man veta detaljer, vart det ligger, vad det kommer finnas för boenden och så vidare, så kan man gå in på hemsidan också till campingen. Lägger en länk till den också i beskrivningen. Det är väl samma länk eller? Ja. Det är samma jäkla länk. Men stanna kvar här först innan ni går in och bokar hej vilt. Vi håller på och planerar vart vi ska portionera ut de olika lyxtälten. Och så blir det här liksom, där vi alla kan sitta och grilla korv om man vill göra det gemensamt. Vegokorv. Man får grilla vanlig korv.
Alltså majskolvar får man också grilla om man vill. Vi ska sätta upp lite lampor som sagt. Vi ska ordna ett eldfat. Vi ska också ta och flytta upp våran buss hit. Därför att den kommer kanske inte stå där sen. Vi får se. Det känns bra att kunna, ju varmare det blir, bo, flytta ner hit och liksom kunna fixa när barnen sover och sådär. Mm. Är väl tanken. Sätta upp lampor, fixa lite, flytta upp bussen. Det är vad vi ska göra nu. Yes. Kör. Där ni ser här bakom mig är ett träd. Och det trädet ska vara våran utgångspunkt för slingan, va? Eftersom vi har el där. Smart. Först ska jag ta ner den där grenen som sticker ner bara. Vad blir det idag? Pasta och köttbullar. Idag blir det pasta och köttbullar. Du behöver inte säga stopp, det är jag som är kocken. Oh, gud ja. Ja, nu ska vi hämta pastan. Spaghetti. Mm-hmm. Vår favorit. Men du, först så ska man sätta på så att vattnet blir varmt. Ja, just det. Det räcker va? Mm, det är du som är kocken. Nu ska vi bara vända på hundar. Men vi kan börja och sätta på den. Så vi kan fixa köttbullar. Vad är det här för något? Växtbaserat smör. Oj. Smaka lite. Nu ska vi röra runt dem här lite. Måste också röra. Vi fortsätter att hälla i spaghetti. Här är perfekt kniven. Den är här. Jag har väldigt smala skivor. Mm. Grymt. Klar. Klar. Hur går det med din mat då, Hedda? Bra. Lite då. Du kan hämta pappret här nu. Vad har du min penna då? Mamma, jag är bäst. Wow. Jag skriva. Du är världens bästa tjej. Världens bästa tjej. Mm. Världens bästa tjej. We'll be right back.
Hello, what is your name? Hello, my name is George. What is your name? My name is Sixten. Wow, nice name. Have you happy? Yeah, I have very happy, thank you. What are you doing? Have you happy? Yeah, I'm not doing so much actually. I'm eating food. Very happy right now. Nice. What is you doing? I'm eat food. Yeah. They are a little fail. No. What is you going? I'm in the shirt. What betyder det? Det betyder, jag vill gå hem nu och dricka lite vatten, jag är törstig. Nej. Snygga glädje. Tack snälla. Vad har du för styrka idag? Det är så blå ljus. Polisbrilla. Jag blir helt förlamad av kylan. Jag klarar inte, du har liksom en tunn jacka på dig. Nu är jag så på mig en till. Nu har jag liksom två tjocktröjor. Och så den här supervaderade. Och så tar jag den här. Så tar jag de här för att jag börjar gråta hela tiden. Av när det är kallt och blåser samtidigt. Det gäller att röra på sig hela tiden. Jag är ingen vinterperson. Fast jag har ju gjort det. Jag har hoppat runt massor. Mm. Jag kan inte ens beskriva hur mycket jag längtar tills att det blir plusgrader nu. Det är plusgrader. Hur många plus? 4 kanske. Ja, det är knappt plus. Jag menar typ 10. 10 och framåt känns det ju ändå så här. Oh, så jävla mycket rimligare. Nu ska vi flytta ner bussen till glampingen. Och bussen har inte varit igång sedan november kanske. Jag är supernervös. Men jag sa det att din kille som kom förbi förut så här att... Sagt mig nyss. Ja. Det är skönt att den står här hemma hos oss. Vi har alltid varit någon annanstans. Vi har aldrig haft ett hem. Om den inte skulle starta så är det inte hela världen. Mm. Okej, nu kör vi då. Mm. Är du redo? Du kan vara skillnad alltså. Oljan var helt slut. Ja. Okej. Jag går ut eller? Ja. Nice Robin! Jag är aldrig så kär i dig som när du kör den här. Alltså, så himla glada och så bara...
fan. Men alltså det är ju typ någon millimeter, en halv centimeter. Ja, verkligen. Vi måste upp med en sån här under där bara. Ja, under båda kanske. Båda sidor. Nej, för jag tror att den slutar lite neråt. Men mina där, på den sidan också. Vilket finger gjorde det? Man vet aldrig. Jag var himla förvånad att det gick. Jag var så himla redo att ge upp. Filmar du när jag kom upp? Ja, jag tror du typ skakade på huvudet lite åt mig. Jag bara, nej, alltså vi skiter i det. Så började du backa och jag bara, skitsamma, såhär. Det är inte hela världen, tänkte jag. Och så var jag liksom redo att gå och kliva in i bilen för att åka tillbaka till stugan igen. Och så bara, så hörde jag det bara. Han gör det. Sen när du börjar åka, då snabbt som ögat börjar räcka. Och så bara, vroom. Jag bara, jag tror att jag sa, oh my god. Kom igen, kom igen. Oh my god. Fraser som man säger i stundens hetta. Uh-huh. Det är så här, det är då det kommer fram vem man är egentligen. Ja, vad vackert det här alltså. Helt otroligt. Det är magiskt. Och det här blir helt perfekt för att vi har ju inte heller bestämt vad som ska vara på just den här ytan. Vi kommer ha en eld här bakom oss. En stor liksom lägereldsplats. Hängmattor här. Hängmattor här. Vi har ju lite olika grejer som vi vill klämma in på den här ytan. Men vi har liksom inte bestämt vad som ska vara just här än. Så här kan ju vi verkligen stå. I alla fall nu. Det är skönt när vi jobbar här nere. Så fort vädret tillåter då... Alltså, flyttar vi in hit och barnen kan sova här medan vi jobbar, tänker jag. Mm. När ni ser det här, då är ju bokningen öppnat. Mm. Det är helt sjukt. För oss är ju det här bara några dagar bort. Mm. Det känns så himla surrealistiskt, för det är också lite läskigt. För man kan även boka då de här tälten som kommer stå på land. Man kan boka boenden. Som inte finns nu. Som inte finns i dagsläget, ja. Det är ju lite skrämmande. Vi vet ju exakt vart de kommer vara. Vi vet exakt hur de kommer att se ut. Mm. Vi har allt klart för oss i huvudet. Och det kommer att bli... Alltså jag undrar om det inte kommer att bli... Ta mig tusan ännu mer drömmigt än flotten. Mm. Jag tror ju det, vet du. Mm. Det känns inte som att det går. Men jag tror. Mm. Alltså när jag tänker mig... Jag tänker att jag skulle vilja bo... I ett av tälten, liksom. Hellre. Ja. Mm. Ska vi göra, hur gör vi nu? Ska vi tända, vi har inte provat att tända lamporna än som vi har satt upp. Vi vill ha effekten av att det är lite mörkt. Och bara... Ja, precis. Räkna ner, så de gör i gamla julfilmer. När de så här, the Christmas lights på hela huset. Mm. Vi kan bara sopa upp lite här ute. Städa upp lite. Städa upp här utanför. Det är vad vi gör nu. Mm.